Halland var länge en del av Danmark, men från mitten av 1600-talet kom det att tillhöra Sverige. Och om den här perioden av vår historia handlar den här tecknade filmen om Stina som måste fly från sitt hem. Vill man arbeta med skapande verksamhet på temat historia så finns det många möjligheter. På Fullrikaren Malevik, en låg- och mellanstadieskola väster om Kungsbacka, där har man nog prövat det mesta. Berättelser om livet i Halland genom tiderna växer fram på datorskärmar, i bild, video och filmprojekt. Eleverna får helt enkelt tillfälle att forska och fördjupa sina kunskaper i ett ämne med hjälp av olika medier. Vi ska titta lite närmare på ett av projekten, en tecknad film om händelser i Halland i mitten av 1600-talet. Och det är årskurs 6 som arbetar med den här filmen. Och till sin hjälp har de förutom lärarna på skolan två experter som har kommit till skolan och instruerat eleverna. Och det är Atta och Gilbert Elfström, animatörer som bor och arbetar i Kungsbacka. Det här är Varbergs slott och fästning. Ett av de tydligaste exemplen på Hallands speciella historia. Landskapet tillhörde ju Danmark till långt in på 1600-talet. Och fästningen är till stor del byggd av danskar. Men nutid och historia blandas i Halland. Det här är kärnkraftverken i Ringhals. Och i förgrunden så ser vi en vikingagrav. Här besöker eleverna ett gravfält i Li i Fjärås. Det här gravfältet finns sedan med i filmen. Överhuvudtaget finns det många hus och platser från 1600-talet med i filmen, platser som man fortfarande kan hitta. Men tecknad film är rörelse. Och ett av de svåraste problemen när man gör tecknad film i skolan har alltid varit att få en häst att gå fint.
Det kunde Gilbert hjälpa eleverna med. Nej, jag vet inte riktigt vilket håll han ska gå åt än, så vi kan få vända på detta rätt för det. Och även människor fick ben och fina gårrörelser. Tillsammans med Atta och Gilbert ritade och skrev eleverna en berättelse. I den berättelsen förekommer en häst i flera scener. Därför var det viktigt att provfilma den här hästen för att få den riktigt bra. Och numera kan man ju göra tecknad film med videokamera. Vilket innebär att man snabbt kan se vad man har gjort. Det är i nådens år 1648, svensktiden har börjat. I Halland som förut hör till det danska riket stundar oroliga tider. Vår berättelse börjar i norra Halland vid Malevik, en stormig dag vid havet, inte långt från den gamla gränsen till Sverige. Har du sett Jens? Nej, far. Det hänt något. Ja. Gustav är efter oss. Efter er? Varför då? Kom. Vi må hem. Innan Ove är här. Gustav var förman på sätteriet där far arbetade som dagsverkare. Sin plats som förman ville han behålla, därför jagade han nu danskvänliga för att på så sätt visa sin lojalitet med de nya svenska herrarna. Mormor! Far tror att Jens och hans kamrater har smugglat. Jag har ätit dem! Sällhörsmutet med det. Jag får riskabelt norrsvenskene är här. Idag kom Gustav hem till mig och sa att nu hade han bevis som skulle sätta Jens på fästningen. Fästningen? Tänk om Jens haula på fästningen. Svenskarna tänker på bygden Nord. Och därför var många av de stackars fangarna offer med sitt liv i straffarbete. Och jag tror att Gustav själv försöker få mig på fästningen.
Och jag tror att Gustav ser ut. Är han redan här? Rolig. Jag öppnar. Rolig. Jag öppnar. Nå, är det dig, Sven? Var är Jens? Du upptäckte att han har smugglat. Jag visste att det skulle hända. Jag såg Gustav och de svenska jaga honom. Men Jens är rask. Oj, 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 oj. Tack ska du ha, Sven. Men skynd dig hem. Det här är ingen god aften och möte Gustav och hans kompaner. Fri, var är med dig, dräng? Men hur ska det gå för Jens? Vi må flykte allerede i natt. Fly? Ja, snart er Gustav her. Og så tar det sikkert også meg. Men mormor, hun orker vel ikke følge med? Nej, min flicka. Du har alldeles rätt. Jag kommer att stanna kvar. Det har din far och jag kommit överens om. Ifall detta skulle hända. Det är bara så. Men nu ska du inte gråta mer. Jag vill ge dig den här silverskeden i gåva. Och jag fick den av min mor. Ser du bomärket? Mm. Det är gårdens märke som jag kommer ifrån. Och jag tror att den ska bringa dig lycka. Avskedet från mormor var svårt för Stina. Nu var de på väg mot skogsbygden och mormors fädernes gård. Men först måste de till staden Kungsbacka, där far ska hämta en gammal bössa som han lämnat in till smeden för lagning. Se Stina, där är Klovstien. Så är det inte långt till berget. I Kungsbacka var det marknadsdag och mycket folk i rörelse. Far hade hämtat sin bössa så nu kunde de fortsätta i sin flykt. Titta, där kommer kärran som ska till Gallberget. Jag är oskyldig. Du där med bössan, känner du inte igen mig? Kom Stina, vi må vidare. Far var rädd för att folket skulle tro att han hade haft något att göra med fången. Det hade bara mötts en enda gång förut och det var på sätteriet där far arbetade. De avlägsnade sig nu snabbt från Kungsbacka där snart det hemska skådespelet på Gallbacken skulle börja. Vandringen var lång och tröttsam. Far, vad är det för stora stenar? Här begravdes de förr, när de gamla gode rådde. Stina tyckte att det var kusligt. Nej, nu orkar inte jag längre. Jag är både trött och hungrig. Ja, blir du här och vill dig Stina. Så går jag bort mot skogen och skaffar något att spise. Far! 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 Hitta vad man hittar här. En grinande jäntunge. Han fick vad han tålde. En sån lyckodag. Först rövar vi hästen. Och sedan en bussa. Och nu en flickunge. Rövarbandet hade kommit fram till ett rasthåll där de tänkte övernatta.
Nu flödade ölet och rövarhövdingen skröt om sina bedrifter. I en vrå satt Stina, hon var helt förtvivlad. Till slut tog ölet ut sin rätt, snart sov alla. Men inte Stina, nu såg hon en chans att fly. Stackare, det har de också rört bort. Nu flyr vi tillsammans. Men, vad är det här? På berget. Stina lämnade tyst och stilla alla sovande rövare. Nu tog tröttheten över honom. Hon somnade. Men hästen bara fortsatte sin färd. Sysslorna hade redan börjat på storgården där storbonden Ulf fördelade arbetet. Du kan ta med dig Jens ner till strandängen, Olof. Titta, far. Är det inte Grålle som står vid grinden och gnäggar? Jo, visst är det Grålle, men vad är det för jäntungen som sitter på hans rygg? Nej, är det möjligt? Jo, det är Stina, syster min. Jag tror det blir rena släktmötet här. Ja, det var verkligen storebror Jens. Han hade varit med far till storgården en gång, så det hade varit lätt att hitta hit igen. Stina fick nu berätta om det hemska som hänt, om fars död och att mormor hade lämnats kvar. Bonden Ulf lovade att de båda syskonen skulle få stanna på storgården. Men i stunder, när Stina var ensam, drömde hon sig tillbaka till havet i väster, och då kände hon att en dag skulle hon återvända dit. Berättare var Frida Schultz. Stinas röst gjordes av Hanna Axelsson och far det var Erik Isaksen.